Båten är den där borta, så vi ska åka en katamaran. Och nu ska vi gå till Café Bar Adria. Ja, men var är vi någonstans? Ja, i Kroatien. Ska jag titta på dig eller in i kameran? Ja, det är lite som man vill. Okej, okay. Ja, okay. Ja, men bra. Ja, som Karin sa så är vi alltså i Split i Kroatien och ska filma tre tjejer som ska klättra på ett berg ute på holmen Kvar, eller Kvar. Och vi ska ta en av de här färjorna dit. Vad gör du? Detta är då solcellsbänkar. Vänta lite, va? Solcellsbänk, som vi tittar här, kan vi titta. Om jag lägger telefonen här, så laddar den. Men alltså... Ja, men då var det morgon här i Skär i Kroatien. Och jag har precis varit nere och ätit frukost. Väldigt, väldigt bra hotell Karin hade bokat här. Bara synd att de håller på och kör med högtrycksprutan där, för hade det varit väldigt stilla och fint annars. Eftersom det är en klätterfilm detta så har jag faktiskt lånat den här av Hyrmax. En FX3 som de köpte in bara för våran skull. Ja, det blir ju lite lättare då om även jag ska upp på väggen och filma därifrån. Jag känner väl kanske att jag tog på mig lite för mycket kläder. Jag har ena vinterkläder på mig. Jag är mer rustad för att gå ut och åka skidor. Det är ganska god syn här liksom. Ja, det är det vi har här då. Det är bättre än här, för här är vi så små bland de andra. Jag kan det. Ja. Klipp kameran nu. Ja, det är en annan båt här. Ja. Där borta har vi Hampus. Ja, men det här ser ju riktigt trevligt ut. Är det där något tänkt location typ, eller? Ja. Den lilla grejen är något tänkt location, eller? Eller stannar ni bara här av en anledning, eller av en slump? Vad är det nu? Det här är stranden vi tar sikte på, eller? Bra. Då kör vi. Det är som man ser det där, det var på penta. Där ja, mycket snyggt. Mycket snyggt. Där ja. Vi vill väl gå så långt in som möjligt, eller hur? För vilken situation? Känslan att typ kan nästa... Ja, men just den här känslan av att kunna... gå. Gå på en sån här strand liksom. Ja, absolut. Bra! Aeroboys axel liksom. Bra. Det blir rätt bra, va? Hampus, kan du ringa Olivia och säga att jag behöver löneförhöjning om det ska vara så här? Ja, vi, så här kan vi inte ha det, grabbar. Nej. Han borde ha löneförhöjning. Ja, han ska.
Axel. Ja. Blir det ens bra det här eller? Nej, jag är inte precis där. Jag måste det... hitta rätt liksom. Just det, den måste man ju ha. Ja. Det blåser lite. Och vår idé då om att klättra liksom på en vägg som är 80 meter hög från en båt. Den gick sådär. Den får vi vänta med. Jens Hesselål. Jens och Axel Hesselål. Det är hela Jamar som står. Vi åker från trötta jävla Göteborg till ett land som har 300 soltimmar av året. Det är radio på den här. Vad gör du? Ja, det är alltså här tjejerna ska klättra idag. För att där ute är det ju, kan inte båten riktigt ligga still. Så vi får nöja oss med det här goa stället. Det är något sånt klättercamp typ. Axel, ja. Man borde väl kunna lägga en Nimbus typ. Här, typ en 11 skulle man ju lätt kunna få in här, eller? Ja. Och så runt. Den var ju till och med byggt sån här förtöjnings. Ja, men precis. 300 för Jesus. Rådet. Där kan ju typ jag bo i natt. Ja. Torrt och härligt liksom. Ja. Wow. Ja, så vi rullar. Jo, tack. Det... Vi väntar här lite, det ska vara sånt. Jäklar! Den här var tungast. Jobbar jag? Den här är så tajt. Den är från 2018. Mm. När jag var 28 år gammal. Mm. Eller 26. Mm. 26. Där kom kameran alltså. Nej, tänk om Hyrmax hade sett detta, Jens. Ja. Ja, visa inte denna för Hyrmaxen. Då kommer Kristoffer aldrig hyra ut oss igen. Nu filmar vi klättring. Där nere är BK och Klemen då. Den galna klätterinstruktören. Eller klätterproffset. Ja, och här hänger jag med FX3an från Hyrmax. Ja, så här kan det se ut när man är och klättrar i Kroatien. Eller, ja, jag klättrar inte så mycket. Jag har mest på mig alla grejer och har virat upp mig här. Axel, ja? Nu är du på riktigt Aeroboy här. Nu spelar vi golf. Nu spelar vi golf. Ja, nu är det Aeroboy. Har det varit en bra dag? Det har varit en bra dag. Jag tror det var lite kall bara. Lite kall, ja. Ja, poolen var lite kall. Det var svensk temperatur. Oj, ja. Ja, det är bara för mig att hoppa i här alltså. Ja, det var bara att hoppa i. Det var rätt kallt alltså. Du får en statusuppdatering. Ja, det är alltså... Jag vet inte om man kan uppfatta hur högt det här är. Men det här borde ju vara... Här är det nog 100 meter.
Vad ska den här tokiga gubben göra nu? Jag snart går solen ner, men han fick kanske att han skulle klättra lite innan vi tar den sista dröna bilderna. Anders, vad tycker du om det här? Han är värd efter den hårda sandviken. Water solo. Ja. Bra content, Hampus. Alltså, detta är helt regn på bild dock. Det är det som är det. Ja, det vet vi. Det vet vi ju. Den här liten kommer vi aldrig få tillbaka. Är det så? Ja, den är en meter när jag låter. Men hallå? Ja. Jag har inte en feeling how it's pronounced in Croatian. But yeah, it's a really beautiful island with a lot of limestone cliffs, so we're here for doing some climbing on the cliffs. I've heard it forever, but I also know that like it won't work if I talk about it forever. You don't have to feel about how long it should be, it's up to you, but that, if yeah, you but feel you know, if my answers are too detailed, for example, like that still doesn't really work.